Så var det roliga killar. Ja, kroppsbyggnad. Kom igen nu Tommy! Kom igen Tommy! Du vet vad du kan Tommy! Kom igen Tommy! En kebab med bröd. Nästa match på Mata A är match nummer 7. Vänta, kom igen Tommy! Kom igen Tommy! Kom igen! Kom igen Tommy! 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 Bra Tommy! Bra Tommy! Eva! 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 Kom igen Tommy! Bra! Bra! Kom igen Tommy! Kom igen Tommy! Bra Tommy! Bra! Ja, det är bra Tommy! Bra! Tommy, fortsätt! Kom igen nu Tommy! Tommy! Kom igen Tommy! Tommy! Hårdare! Tommy! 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 Fight Club tror jag. Nu är jag hes jag vart. Ja, jag ska pusha Tommy. Jag ska Tommy vinna. Tommy! Kom igen Tommy! Kom igen! Kom igen! Upp den! Bra Tommy! Kom igen! Upp den Tommy! Kom igen Tommy! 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 Han är ett slut! Tommy! Tommy! Kom igen! Tommy! Får man tre gånger? Nej, tre gånger. Han var en minus. Tre gånger samma dag. Kom igen Tommy! Rösta! Rösta! Kom igen Tommy! Rösta! Kom igen Tommy! Fortsätt! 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 Kom igen Tommy! Tommy pressa! Kom igen Tommy pressa! Framåt! Framåt! Framåt!
Ställ dig upp för helvete! Kom igen, Flambo! Kom igen! Tommy! Du sitter i huvudet! Kom igen! Kom igen, Tommy! Kom igen, Tommy! Kom igen, Tommy! Kom igen, Tommy! Han är slut! Oj, oj, oj! Han säger, vad är väl? Bara vinner och väl! Har inte Tommy vunnit nu, så då är det något. Då är det riktigt jävla stört. Ja, Tommy! Och jag har fått många hörnen. Fan vad bra Tommy! Han taggar till den. Coola Matata! Äntligen liksom. Fan, han kan ju så. Action! Bra Tommy! Härligt! Oj, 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 oj! Fan vad bra Tommy! Det var ni vunnit stort om att ni var backen. Nu ja. Han måste fan ut och springa så. Han får ju röva lite kondition för fan. Fan vad grek Tommy! Båda bara stod och missade. Sorry. Fan vad bra!